morgon. Alltså jag har sån träningsvärk i mina vader att jag kan inte, gå. Jag måste gå så här. Jag kommer inte ta mig igenom den här dagen. Ja, det är starkt. Jag vet. Men alltså den här, wow, den här träningsvärken, jag har aldrig varit med om maken. Alltså när jag reste mig ur sängen i morse, jag trodde det var ett skämt. Jag trodde att min kropp drev med mig. Jag är bara glad att gårdagens bakfylla är borta, för att det här, alltså det var traumatiskt. Så nu ska jag dricka upp det här kaffet och sen ska jag sätta igång den här dagen. Skål! Okej, jag har bytt om. Kan fortfarande inte stå rakt och nu drar vi. Idag är ju måndag, som sagt. Vilket innebär back to work. Nu är jag på väg till studion för att idag är första dagen som vi börjar spela in min serie tillsammans med Nivea. Och det här blir då säsong 2. För jag har redan gjort 4 videos med 4 olika gäster. Och nu börjar säsong 2 med nya gäster. Och första gästen blir Antonia Mandir. Förlåt. I'm just really excited. Så nu är vi på väg till studion. Filip pussar mig. Det här kommer bli hur bra som helst. Tack för pussen. Ha en fin dag. Hej då. Antonia! Nämen! Vilken timing! Vi skulle ses här 12:30. Och vad är klockan nu? Klockan är 38, Lukas är sen. Ja, Lilise, inte bra. Och jag kommer med matlåda som nästa diva och bara, jag ska bara äta först. Det känns inte som att någon svarar. Nej, Lille svarar inte. Nej, han får sparken. Du är stor bild. I'm sorry, you made it. I made it, mamma. Oh my god. I can't take you anywhere. Klara, ja? Vi har alltså suttit ner i en och en halv timme. Jag kan inte sträcka mina ben. Nej, du har ont. Jag kan inte sträcka dem. Alltså det finns träningsverk och det finns träningsverk. Jag tror du är här uppe någonstans. Men ditt smink blev jättefint. Tycker du det? Ja. Jag blir alltid nervöst att göra det framför kameran. Jag ska visa hur det ser ut. Jag är jätteblek bredvid dig. Och det är faktiskt helt okej för mig. Jag blev jättenöjd, det var så kul att spela in med dig idag. Vi har aldrig spelat in förut. Och vi har ju kärleksförklarat varandra många gånger nu. Ja, jag kan inte stå. Jag tappar, Nej, men du måste hålla kameran, jag kan inte hålla den. Här sitter jag och säger att vi måste bli kompisar. Hon bara försöker undvika mitt samtalsämne men säger att hon har träningsverk. Jag är kär i dig. Den här videon blev skitrolig, så missa inte det. Det måste ni se på. Alltså du har verkligen jätteont, jag ser det. Okej, holy greens. Det här är en Luxocado och en Lilis. Och nu ska jag äta den här och sen ses vi när jag har energi i min kropp. Aj, jag kan inte ens gå, älskling. Hej. Mitt smink är borta. Jag är hemma nu, Filip hämtar mig. Och jag kan inte gå fortfarande, alltså det blir bara värre och värre där. Där är andra dagen den här träningsverken är. Men det känns inte som att det kommer bli bättre tredje dagen. Tvärtom. Alltså när jag satt och spelade in den här videon med Antonia och sen reste mig upp. Nej men alltså, det var ju knappt att resa sig upp för jag kunde inte böja eller sträcka ut benet. Filip menar på att om jag tränar så blir det bättre. Och det vet jag ju. Alltså det stämmer ju. Men jag vet inte hur jag ska kunna träna om jag inte kan sträcka ut benen ens. Så nu tar jag en Ipren på det här. Jag tror de måste försöka röra på mig. Så nu har jag tagit en Ipren och en vetekudde som jag har värmt. Så nu ska jag kolla lite YouTube och försöka slappna av. Och sen ska vi försöka gå till gymmet. Det känns så långt bort från min verklighet just nu. Jag och Antonia kom fram till att vi är så jävla dåliga på att ta tag i att ses. För vi pratar alltid om hur mycket vi tycker om varandra och hur mycket vi vill vara med varandra. Och så går det några veckor och så bara shit, just det, ska vi ses? Och så är det någon som inte kan och så blir det aldrig av. Nu sa jag, nu kom ni hem till mig. Och så lagar vi middag och hänger. Så det blir då givetvis, eftersom Klara också ska hit, så är det ju hennes lax som står på menyn. Och jag klagar faktiskt inte, även om jag åt lax till lunch. Så tycker jag att den är så god så det förtjänas att äta lax igen. Klockan är 7:15. Filip är och tränar hockey. Och jag borde ta tag i det här. Här är ett paket till en video jag ska spela in. Här är 2 tröjor jag beställt. Här är Rebecca Stellas söta PR-kylskåp till hennes hudvård. Här är min resväska från min skidresa. Här är Lovisa Barkmans skitsnygga träningskläder från hennes märke. Här är min klädkaos jag hade i lördag så jag inte visste vad jag skulle ha på mig. Så jag rev ut hela den här istället.
Frågan är om jag kommer ta tag i det här eller om jag kommer bara... Nej, men jag gör det. Vet du vad? Jag gör det. Jag kan ändå inte sitta ner. Okej. Nej men. Jag ska kolla på Klara. Det är något jag på riktigt vill ha. Ja, vi har ju skaffat nya såna här high-tech salt och pepparkvarn. Och sen, jag älskar diskolampan under. Nej men snälla, kolla diskolampan. Kolla nu. Hej! Vill du leka? Alltså man tittar bort en sekund. Drog hela roten. Ja men är det så mycket som händer nu? Ja. Okej, då ska vi leka väl. Ja, jag tycker ändå att jag gör mer än vad ni gör, eller? Ja, det kan man ju ångra så här efterhand. Ni kommer inte ångra er när ni väl har ätit mat. Alltså, låtsas inte som att det är du som har gjort någon på den här bloggen, tänkte jag säga, i den här matlagningen. Men jag tänkte precis berömma dig för att den här blev väldigt snygga, attraktiva, sexiga. Jag tycker faktiskt också det. Nästan så att de borde ha en egen Tinder-profil. Återigen vill jag ha mitt lilla recept på den här svåra måltiden. Så länkar vi den videon i. Så länkar vi den här. Vi är hemma hos mamma och pappa och äter. Mm, det känns verkligen så. Aha. Mamma och pappa bjuder oss på middag. Så får du inte röra något dit mamma satt sig. Nej. Så, då var det klart med mobilen där borta, Filip. Kul att ha inte jag fått, speciellt ja. Antonia här idag. Men vad fan, vad menar du? Yes. Hallå, vi är glada att jag också är här. Alltså jag får verkligen nu, kom igen. Jag också, jag krampar. Och tack för att du lagat din goda måltid. Vi måste skita. Ja, det är mycket jobb jag behöver göra, kan jag säga. Nu var det väldigt jobbigt samtal här. Alltså de står här, de små ser söta ut men de är skitbajsnödiga. Nej, jag var inte det. Du sa precis. Nej, jag har aldrig sagt att jag är bajs, jag har sagt att jag har ont i magen. Shh, jag grannar. Tack för att jag åka med. Små bokstäver. Tack för middagen. Ja, tack. Tack för att du kom. Alice kanal 17.00. Så glöm inte att... Prenumerera, likea. Rösta, dela. Länk till tidningen film. Eller, ja. Släpp det. Hejdå. Hejdå. Äntligen. Never again. Okej, okay, gästerna har gått och det är dags för oss att säga godnatt. Men först ska ni få se min hoodie. På. Då ser det så här. Wow. Wow. Jag filmar det bara med uppe nu. Hejdå. Vi ses som vanligt. Vi ses. God morgon, god morgon, god morgon. Det är en ny dag idag. Vi är på väg att hämta Lillis. För vi ska jobba. Det vi ska göra nu är en hemlis. Kul. Och sen så ska vi på ett möte med Splay, som är min agentur typ för min YouTube-kanal. Sen så ska vi träffa Moa Junior. Yay! Moa Mattsson och Rickard Eliasson har skaffat en valp. En valp. Och hon ser identisk ut med sina föräldrar. Alltså hon ser ut som deras biologiska barn. Jag är jättetrött. Jag är inte trött, jag var inte där ganska... än. Nej. Jag sa innan jag gick och la mig, jag kommer drömma mardrömmar. För då? Och jag gjorde det. Nej. Vet du vad jag drömde? Vadå? Att de ringde från Chanel High Quarter under Paris Fashion Week och ville ha mig som modell. Så jag åker ner och allt är klart. Och sen så vet du det, glömmer de alltså liksom säga till mig när och var jag ska gå ut. Liksom, jag har inte övat, alla andra har fått övat. Så jag missar ju allt. Så jag står där backstage med full on dressed Chanel tips toe. And I missed the whole thing. Oh no! So I cry. Är det din mardröm? Ja. Din lilla... Nej men du fattar ju vad tråkigt. Känner du att jag, att du inte lever ut dina drömmar genom det du gör just nu? Ja. Sen fick jag i alla fall gå på, vad heter det? Känner du att jag bromsar dina modelldrömmar? Ja. Då var det dags för lunchmöte då. Så då står vi utanför Brillo. Och vi har bord om 10 minuter.
attention please. No attention? No attention. De bara, attention, det är brand i byggnaden. Bara, alla sitter på här bara, men jag är hungrig. Tyvärr, utrymma. Oh. Måste alla utrymma. Det blir en dokumentär. Ni bara, it's a prank. Mötet gick jättebra. Jag och Lukas gick på toa. Innan jag hinner ställa mig upp och dra upp byxorna så öppnade en man min toalettdörr. Och jag står i båset bredvid och hör Alice bara min reflex. Där han står där och jag står där bara. Ja. What a day. Nu ska vi träffa Moas bebis. Det är precis som min mamma tog på. Alltså, nej men det är alltså det är biologiska barn. Oh no. With your words are we. Det är en liten korv. Nu ska vi ut och kissa lite. Don't you say that you didn't want me. You turned me upside down and then you in my bed and under my skin. Oh, where will it end if I let it begin? So Spraytan icke. Jag ska spraytan mig, men jag har fixat brynen och är skitnöjd. Men nu måste vi göra det här fort för jag står olagligt. Ja, den glömde jag ju avsluta där. Så med det vill jag säga tack för att ni kollade på videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Jag ska lära mig att avsluta mina videos. Tack för att ni kollade. Puss och kram.